Hej, hej. Nu ska jag köra Spiral Knight och gå ner för den här hissen. Sen ska vi ladda ett tag. Det jag håller i en brinnande kruka nu. Pang. Du kan dö, du. Det måste ljud som händer så att allt försvinner ändå. Sådär, ja. Där bak fanns lite folk. Nu går vi hit först. Du ska dö först. För du kan hila folk. Sen får du dö. Sen har vi en stor klump här också. Död. Du ska också dö. Och sen du ska dö för du kan hela folk. Nu laddar jag upp pistolen. Och så, come on! Där dog han. Inte där var han. Vilket håll ska man gå upp nu då? Hit ner kan man gå. Jag har väl lite fullt med folk. Du med dig? Du ska också dö. Få döda de här. Tre ögda personerna. Kruka. Man kan kasta sån här grej på dem också. De måste ha el i sig. Boom. Ja. Killarna går inte under. Lite knappar att trycka på här omkring. Det är i mitten kan det. Det är med dig. Det är med dig. Det andra kan också det. Aj. Aha, jag skydde mig. Pengar. Hit ut ska jag inte.
Tar en liten healer mitt alltid. Det är den lilla. Jag ska göra det lite grann. Så. Fine. Oh, det kom en hund. Oj. Finns det något där? Finns det knapp? Och en till knapp. En till knapp. Och där var tydligen uppdraget klart. Fast det fanns en väg uppåt också. Här. Det måste jag också gå. Här finns en kristall. Den var stor. Den var så stor. Jag äter den. Den var medium storlek. Det finns någonting här nere. Yep. Det är kvar där. Jo. Nu försvann allting. Gigantisk pistolskott. Vi får el i det också. Sprängs. Slå ihjäl det istället. Bort med det. Jag har fått en sån här små gröna lådor med fina saker i. Sonja har följt igen. Bort med dig. Det där var en snark. Det var en snögrej. Och det här är en sån där elgrej tror jag. Och eldgrej. Bort med det. Nu brinner det. Så. Ja, jag vinner 10 pengar. Okej. Nu har jag för lite energi för att göra någonting mer idag. Så. Hej då!